Välkomna till en ny video. I den här videon ska vi köra Minecraft del 5, tror jag det är. Jag är inte helt säker om det är 4 eller 5. Ja, det är väl 5, eller? Jag är inte helt säker. Vi är tillbaka här. Sten. Det finns ingenting. Det var det. Sten. Kan det se ut som... ingenting. Den. Jag måste göra nio. Så. Där. Yxan. Spaden, ny, så där, då har vi alltid nytt här. Va? Den videon vi släppte precis nu, det tycker jag. Innan jag gick och bytte till Minecraft, så faktiskt Liam sa hej då nu. Jag kan vara själv. Kan man gå för trappan? Antar jag kunde man. Skriv i kommentarsfältet om ni undrar. Nej, om ni vet vad det är. Om det här är episod 5 eller 4. Oj, vad hände? Jag minar lite. Det här kommer bli 5-10 episodes. Men jag tänkte, vi kör inte det här för att vi ska försöka klara spelet. Vi kör det här för att vi ska ha det kul. Vi har det här för att det ska vara kul, inte för att vi ska klara spelet. Och vi ska uppgradera det där huset där borta. Vad kan vi göra av det här? Fyra behöver vi. Och sen har vi resten. Jag vet vad vi ska göra med allt det här stenet vi har här. Din, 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 din. En till bara två. En till. Du ska få tre till. Nej, det ska vi få. Inte vi ska få tre till. Jag tänkte att vi skulle så bygga här. Skulle vi göra så här. Ja, göra en liten gång. Det är alltså. Aha, så win that day. Only squad boys go. See the stone street comes to your stone and leave just one. Quick, there they come, they run, let's take care of the bingo.
Vi når inte. Vi gör så här. Och Liam, jag vet att du tittar på det här. Snälla sluta säga elaka saker. Jag är inte en robot bara som accepterar allt man säger. Så. Jag vet att du tänker lite konstigt. Nej, det tänker jag inte, men någon gång kan det kännas för någon. Och nu känns det så för mig. Pina. Så där har vi 16. Only squad boys go. Comes to just... Det här tror jag kommer ta mycket tid att göra, den här lilla tunneln. Har vi hela tiden byggt åt fel håll? Sådär. Vi bygger ett rum istället. Jag tänker att den här episoden ska vara lite kortare än alla andra. För jag har ganska mycket saker att göra. Jag går upp ett block och håll. Jag vet inte vad jag kraftar. Jag tror att jag Sunday gravel, gravel, gravel. Jag titta om vi har någonting. Vi kan crafta. Över ett, två. Där lägger man ju kaka på ugnen. Sådär. Och då ska vi bara göra. Vi behöver träd. 1, 2, 3, 4. Så jag behöver 1, 2, 3, 4. Så där. Då kan vi bara gå in i crafting benchen. Göra sådär. Sen gör vi sådär. Och sen ugnen lite. Rökugn. De här är jättesnabba att smälta. Det var därför jag ville ha sån här. Rökugn. Kolla. Jag lägger in det här stenet. Okej. Okay.
den hunden. Ska vi göra en sån här campfire? Äntligen har det här trädet växt. Det har tagit så lång tid. Det var typ i episod 2 vi körde det här trädet. Alla andra träd växte på episod 2. Det här trädet. Så där. Eller så där. Så där. De här fyra blocken. Lägereld. Så där är det bra. Good. Och så är det dubbel. Plus mark. Där har vi ju på den. Vänta, jag har en läggbok där. Jag kan nu bara börja hugga lite. Det var ingen... Jag ser huset jättetydligt. Om vi bygger huset stort... Så större det blir, så enklare blir det. Det kan jag säga. Någonting känns konstigt här. Det här tror jag var det fel. Okej, 1, 2, 3. Nu fattar den där och sen där.
Oj. Jag visste det, men jag råkade. Den vill inte sluta. Vi går tillbaka till mitt hus. I fall då har vi träkol, eller? Jag tror det funkar med träkol fortfarande. Vem vet? Ja, det funkar mitt träkol. Kanske vi ska göra 4 stycken. Jag tror jag vet hur vi måste ta Liams mat. Kan snälla sluta gå ut. Okej, men pita patato patita tato ta inte allt. Få stycken, tack, tack. Nu tar jag mallat. Och man kan stärka dem. Okej, men då ska vi ner och ta 3. Då tar vi 3 och åker på ben. Nej. Där kan han få stå där. Vi måste göra något. Det där var väldigt bra. Då kan jag bara ta ett kol. Kolla! Så kan vi göra en till. Okej, men jag tror då ska vi avsluta den här episoden. Hej då!